Hej och välkomna. Jag heter Jon Asp och är till vardags journalist och redaktör för den här tidskriften Point of View. Och kvällens samtal är första delen av ett samtalsserie som heter POV Talks, som ska fungera som en förlängning till den här filmtidningen, kulturtidskriften. Och för de som inte vet så är det en nättidskrift som kommer ut varannan, var tredje vecka, 20 nummer per år ungefär. Och där vi har olika kulturskribenter som skriver, varav Lisa och Kristoffer är två. Jag återkommer till och ska presentera er lite närmare snart. Men ämnet för det första POV Talks, alltså bilder av Bergman, med anledning av en jubileumsserie som vi körde på IPOV förra året och lite i år också, där vi bjöd in kulturskribenter, filmare och författare att ge sin bild av Bergman. Fritt hållna. Tanken var att det skulle vara så lustskapande som möjligt, liksom, fokusera på olika filmer. Eventuellt välja sin favoritfilm, liksom, eller en film som låg nära. Och där var Lisa och Kristoffer två av dem bidragstagarna till den här boken som är utgiven på Atrium förlag och som också finns att köpa här till specialpris ikväll. Men vi är väldigt glada för att få vara här under fontänen och jag tänkte börja med att presentera de två celebra gästerna som vi är väldigt glada för att ha här. Så vi börjar med Lisa Langset som började som dramatiker för lång tid sedan, inte lång tid sedan, men du har haft en lång karriär. Du började, du hade ditt genombrott på teatern efter att ha studerat på Dramatiska institutet. Och sen har du också övergått till filmen och du debuterade 2009 med Till det som är vackert, fortsatte med Hotell några år senare och härom året gjorde du Euphoria. Och för närvarande så skriver du på en tv-serie för Netflix som går under arbetsnamnet Kärlek och anarki. Och under de senaste två åren så har du också liksom debuterat som väldigt framstående kulturskribent i POV. Och det är vi väldigt glada för. Du kanske har skrivit tidigare, jag vet inte. Nej, aldrig. Nej, nej. Ja, imponerande mångsidighet, måste jag säga. Värdigt Bergman. Tack. Och inte mindre mångsidig är kvällens andra gäst, Kristoffer Leandour. Uttalar jag namnet rätt? Leandour? Rätt nog. Kan du inte säga det en gång? Leandour. Leandour. Säger jag, men alltså, det är ju lite kvällens ämne att ett namn kan man ändra på. Enligt maskerna. Vad sa du? Enligt maskspelet. Enligt maskspelets regler. Mm. Yes, vars mästare vi ska träffa. Precis. Kristoffer Leandour är i alla fall översättare, kritiker och inte minst författare. Och numera även medlem i den Nobelkommitté som ska bistå de ordinarie ledamöterna om att bestämma litteraturpriset 2019 och 2020. 2018 och 2019. Ja, så blir det. Och 2020. Ja. Precis. Så det ser vi fram emot att få veta mer om ikväll. Men i alla fall, den senaste boken som du publicerade heter Barn, Paradiset eller Flykten därifrån. En fantastisk essäbok som gavs ut förra året och som också följer på en serie av essäböcker som du har skrivit tidigare, bland annat en som heter Mask och som också har inspirerat en av de texterna som finns med i den här boken. Också en bok som blev Augustnominerad, va? Var det inte så? Ja, det stämmer. Ja. Det stämmer. Imponerande. Men då så tänkte också jag... en bok. Vad sa du? Också en bok. Också en bok, ja. Som blev... Ja, precis. Det var händelserna i förväg. Det vore kul. Ja. Men i alla fall, jag tänkte att du skulle börja prata lite generellt om Bergman. Och sen ska Lisa och Kristoffer förvisa klipp ur de respektive filmer som de har valt för det här. Men jag tänkte i alla fall börja i en stark röd tråd som framkom här efterhand och som väldigt många av de här 10-12 skribenterna återkommer till. Låt mig bara få citera några saker här i början. DNs filmkritiker Kerstin Giselius, en av bidragsskrivarna, skriver så här:
det finns en gräns för hur länge man kan kalla sig filmkritiker när man bara tolkar signaler. Så nu har jag firat jubileum genom att se om och genom att se och se om filmer. Leif Zahn skriver: det går inte att förstå 60-talet utan Bergman-hatet. Jag var aldrig någon fullvärdig medlem av den skolan. För mig var Bergman snarare ett levande problem, viktigare att förstå än att demonisera. På samma spår skriver Lisa Langset: som så många andra växte jag upp i en vänstermiljö under 70- och 80-talet som präglades av ett starkt svenskt Bergman-förakt. Ingmar Bergman var en borgarbracka som struntade i både krig och klasskamp för att istället ägna sig åt något så världsfrånvänt och snobbigt som den mänskliga själen. Även på Dramatiska institutet runt millennieskiftet, när jag gick där, hade man svårt för Bergman, vilket man hanterade genom att överhuvudtaget inte prata om honom. Kristoffer skriver: jag växte upp i ett hem där självupptagenhet ansågs vara det fulaste som fanns. Jag kan fortfarande höra mina föräldrars fnysningar när Bergman dök upp i tv-rutan med sina manér. Och därmed vill jag passa ordet vidare till Lisa och Kristoffer. Varför tror ni att det är så många olika generationer som har den här bilden av sina första tidiga möten med Bergman? Det var ju under den här tiden så var det ju en väldigt stark vänsterrörelse som också hade en idé om vad kulturen skulle vara till för. Och det är väl ganska så här svenskt på något sätt. Jag tycker ju man kan vara vänster och liksom hålla på med högkultur också. Det behöver ju liksom inte utesluta det andra på något sätt. Men jag tror att det är ganska svenskt. Att det är liksom att den här liksom vänsterrörelsen även tog sig an kulturen på något sätt. Och kulturen skulle vara utpräglat vänster. Det är min... och då blev Bergman ett hot mot det liksom. Ja, det är nog en förklaring. En annan förklaring är att han faktiskt stod i vägen för andra människor, men också för sig själv som konstnär. Alltså att hans närvaro... jag tänkte igenom lite mina möten med Bergman som figur, och alla de handlar om maktmänniskan Bergman. Under ganska lång tid. Jag tänker på filmen Mamma och Susanne Osten. Och Helge Skog gör ett fantastiskt nidporträtt av Bergman. Det är ett riktigt lustmord. Det är ju kanske inte en helt objektiv bild, men där Ostens film så framstår det som det är Ingmar Bergman personligen som intrigerar, så att hennes mamma aldrig får göra sin film, utan det görs bara en under kriget, så görs bara en film som inte är beredskapsfilm, och i år är det jag som gör den, så och den där han var i vägen för sig själv helt enkelt, tror jag. Och alla mina möten med Bergman handlar om att han hindrar någon. Jag var förläggare för Alexander Andorils roman Regissören, som handlar om nattvardsgästernas tillkomst. Och den är ju Andoril gör ju en väldigt bergmansk grej där han går in i en annan människas psyke och skildrar hur man skapar den här regissören, den här bilden. Det var bara det att det var ju sånt som Bergman gjorde med andra hela tiden, manövrerade dem och använde deras bästa, mest kreativa sidor för eget bruk. Men när någon spelade det spelet med honom så blev han ju vansinnig. Han ville ju stoppa precis det han gjorde med andra. Så jag tror att Andoril använde alltså Bergmans egen metod för att framställa den här karaktären. Ja, ja, exakt. Så det är därför Bergman blev så upprörd. Det är min tolkning, att han gillade, han ville ha definition. Han var så van vid att få definiera själv, sig själv och andra. Så att vad jag tror är att han behövde, i Sverige behövde han försvinna för att vi skulle kunna se hans filmer. Det
och läsa hans böcker faktiskt. Alltså du menar att det här hatet inte var liksom kom från själva filmerna utan hans persona? Ja, liksom, ja, men, inte liksom ja. Filmerna. För där är jag ju väldigt så här aktivt okunnig kring, ja, men det ska hans du... ja, men det, det... som alla så här människor som Lars von Trier som jag beundrar, gud jag skulle aldrig vilja träffa honom eller vill inte veta hur han jobbar liksom. Alltså, för att jag känner att jag så där, så har jag känt med Bergman också liksom. Jag är helt övertygad om att han var helt fruktansvärd. Ja. Liksom. Men får jag säga något hemskt så, ja, så ska jag säga att är det någon alltså som konst, ett konstnärskap som har vunnit på vederbörandes bortgång så är det faktiskt Bergmans. Åtminstone i Sverige. Det har ju alltid varit en jättestor skillnad mellan hur man har sett honom utomlands. Mm. Där man inte har känt till personen Bergman som har liksom varit chef för största teatern och bestämt vilka som ska få finnas och inte och vilka som ska få roller och alltså haft en enorm makt. Utomlands har man ju bara sett filmerna. Det bästa, de har ju bara fått det bästa. Mm. Folk har ju sagt en massa gånger åh, Sverige är för litet för en så stor konstnär. Mm. Det kanske var så, faktiskt, på riktigt. För nu kan vi komma ikapp Frankrike och USA och Tyskland och faktiskt se filmerna som bara som filmer. Mm. Genom att vi först tog del av rubrikerna vid Bergmans bortgång och förstod hur stor han var utomlands. Liksom. Nej, jag tror inte jag, men det har med ren hur, alltså att man helt enkelt plockar bort en massa skräp. Mm. Tiden har tvättat bort det, eller ja. Man glömmer bort ja. Vem... När man ser till exempel en scen som i Smultronstället med det här paret som vars bil har kraschat. Mm. Så är det de ganska få människor nu för tiden som vet att det är ett lustmord på kritikern Stig Ahlgren och hans fru som ju faktiskt skrev manus till en av Bergmans filmer. Ja, som var skådis också. Och, utan nu ser man det bara som en fantastisk så här mini-helvetesskildring av ett äktenskap på 4-5 minuter som är liksom helt gnistrande. Mm. Men då var det nog rätt sunkigt för att det var så privat. Mm. Mm. Ja, det är en fantastisk scen. Ja. Men det är intressant att du nämnde det också med Susanne Osten tidigare. Den aversionen lägger sig så djupt. Susanne är inte här ikväll, va? Hon skulle eventuellt komma, men jag kan inte se henne. Hon är också en av de som har skrivit den här boken. Och hon är liksom en av de som också har tagit den här vägen. Liksom, så att hon... Ja, men Bergman, hon hade ju sina duster, liksom, minst sagt, och som Kristoffer berättade, liksom, hur filmen dominerar på trättet. Och nu idag så arbetar hon ju med att utveckla ett av hans ofilmade manuskript. Liksom, så att det finns ju en vändning där också. Och även hennes text i den här boken handlar om hennes svängning kring Fanny och Alexander, liksom, som hon har liksom, under ett par decennier liksom, tyckte väldigt illa om. Men så var det ett samtal, jag tror det var i Sveriges Radio, för en Bergman-podd där. Så sitter de liksom, 5 stycken och pratar om filmen. Och ju längre de pratar, desto mer växer hennes liksom, tillgivenhet till filmen. Liksom, och hon gör liksom, en revidering här. Liksom, så det är mycket som har skett liksom, i många karriärer. Liksom, då, och att hon nu aktivt jobbar liksom, med att faktiskt liksom, så här, filmatisera hans verk. Liksom. Jag tänker att det skulle vara svårt att föreställa sig då när det begav sig kring det här. Men då vill jag veta lite mer varför, innan vi går in och visar klippen. Så här, hur kom ni fram till de valen ni gjorde liksom, och varför? Är det favoritfilmer eller är det liksom filmer som lämpar sig väldigt väl för samtal? Om vi börjar med det, Lisa. Jag älskar ju Vargtimmen. Jag gör ju faktiskt det. Så här, och inte för att den är bra, för det vet jag inte ens om den är faktiskt. Det jag tycker om med mycket av det som jag tycker om med Bergman är ju att jag inte riktigt vet om det är bra eller dåligt. Alltså, det är liksom inte på det sättet jag tittar på dem på något sätt, utan det är för att jag blir så överraskad och för att det berättar någonting annat. Liksom. Jag tycker om Vargtimmen för att den är så fri. Att den är liksom, har en helt egen värld, som jag upplever det. Men jag tror också att det finns någonting
i att liksom hela filmkonsten är ganska ny på något sätt. Att han liksom leker med den på något sätt och har någon slags liksom lekfullhet och en inställning till filmen som är så här, jag gör så här, så jag gör lite så där. Och så är det liksom, sen så kan jag också säga, man tänker efteråt, att man hör att gud, han var säkert ett kontrollfreak och han var, så jag vet inte om han var en lekfull människa, men det som kommer ut är för mig bildmässigt otroligt så här experimentellt och lekfullt, samtidigt som det ändå är en berättelse. För det är ju en berättelse om en man som går in i en psykos, samtidigt som det är liksom, ja, men det är en väldigt tidig modern skräckfilm på ett sätt som man inte har sett. Och sen tycker jag om den, för jag tycker att han lyckas liksom komma, alltså ofta ser man ju skräckfilmer som är så här kalla och så, åh gud, ah, liksom man tittar på den här människan som liksom är med om de här sakerna, men det jag tycker han lyckas med, jag tycker att han lyckas gestalta liksom en psykos inifrån, liksom hur ser den ut in i honom, vi får liksom åka in i honom och så får vi se den utifrån honom, och för ingen annan förklaring än den som är hans emotionella liv. Det är den enda förklaringen som finns. Det är så här, ja, det här hände liksom. Det finns ingen så här, och det var för att det var begravet på en så här indiansk gravplats och så kommer det upp ett spö. Det finns ju inget sånt, utan det är ju bara rakt i hans själ liksom. Jag tycker att det är modigt och originellt på ett sätt som jag tycker det är spännande. Och sen tycker jag att den har just bildmässigt också blandar jättemycket olika former. Och väldigt underhållande film, tycker jag. Har alla här sett Mighty Men? Nej, det är alltså en film som tillkom ett par år efter Persona och som lånar många element av den. Särskilt inledningen liksom då, som annonseras av Bergmans själv med en svart bildruta liksom, med hans röst. Liksom, action ungefär. Mm. På samma sätt som i Persona, fast då får man se hela filmapparaten i bild. Så ja, precis. Mer teatraliskt. Ja. Vi kanske ska vänta med ditt val. Då. Mm. Har du någonting att säga om Mighty Men innan vi rullar igång första klippet? Det finns en sak som är intressant med den, det här med att den skildrar en psykos, för det håller ju nästan hela vägen som en skildring av att man får se vad konstnären är med om, och att det är så att säga hans subjektiva bild av vad som händer, men sen är det ju faktiskt så att hans fru ser samma saker och träffar samma människor, och det får ju någon sån här chockeffekt som i Shining, när det visar sig att det inte bara är Danny som ser alla de här människorna, utan hans, de andra gör det också. Och då brister ju den här psykologisk realistiska förklaringsmodellen, och filmen öppnar sig mot något helt subjektivt universum. Men det är där det blir en riktig psykos, tycker jag. För att innan så kan man titta på människor som har en psykos, men där får vi liksom uppleva den. Då blir det åskådarens psykos också. Ja, det blir ju så som han ser den på något sätt. Liksom. Annars hade man ju kunnat fortsätta liksom betrakta den på avstånd. Så det är ett väldigt fint grepp. Ja, men det är en sån där, det är från det ögonblicket. Ja, så vänder ju allt. Liksom. Ja. Ja, absolut. Absolut. Jag tycker nog att den är rätt på det sättet effektiv som skräckfilm. Just att från det ögonblicket så har man liksom puls som åskådare och sitter, vad är det som händer? Mm. Mm. Och det ska jag också säga, när vi pratar om att välja ett klipp från den här filmen, så är det svårt att välja ett, för att de är så olika efter varandra. Så det som jag valde, så tänkte jag så här, eller skulle man tagit något, men det är liksom så olika världar som ställs mot varandra, så hoppas folk har sett hela filmen då. Ja, men jag tycker vi rullar igång det här klippet så vi kommer in ännu mer i, ja, det kan vi göra. Ja. Bra val av klipp, måste jag säga. Onekligen väldigt innehållsrikt och gastkramande. Och så rikt på Bergman-motiv och så spännande i sig. Ja, kul. Och just de här växlingarna mellan... Jag tror att arbetstiteln på manuset var Människoätarna. Just när Max på sidan först berättar, det är som att hans ansikte ser ut som en mask som förekommer senare i filmen nästan. Att det ser ut som att han är en människoätare praktiskt taget. Och sen det otroligt förgörande ljuset. Berätta vad du tänker när du ser det här. Nej, men jag tycker att det finns ju liksom en möjlighet till någon så superfreudiansk tolkning av liksom, han berättar först om sin fruktansvärda barndom och hur han liksom, och sen så kommer det här barnet, är det liksom antingen han själv som barnet inom honom, eller är det, vad är det
det här barnet. Man får ingen förklaring till vem den här pojken är. Sen är det ju också så att hans fru sitter där och är ju gravid. Och det är också liksom... Man sitter ute på en ö, så här, ingen sjukvård, ingenting, höggravid. Och så inser man att ens man börjar bli mer och mer galen. Finns ingen telefon, det finns ingenting. Och sen börjar de här demonerna komma in, och samtidigt som det här barnet växer i magen. Och det, jag tycker också när man ser det så här så känner man ju... Det går ju liksom att identifiera sig. Eller det, den här känslan av att... Hon inser ju där att han är tog, eller liksom att han är en helt annan än vad hon har trott. Och det är ju hårt. Så att den går ju liksom både... den går ju att se på många olika sätt. Och sen så är det ju fantastiskt roligt också med den här... Han är ju liksom, att han kommer in där och lägger en pistol på bordet och bjuder in till älskarinna. Alltså det finns en humor, tycker jag, i den här filmen också. Att man får skratta åt mig. Demonerna som är så liksom gränslösa, och han krockar, det är väl där jag tycker att den är modern, att han krockar så otroligt mycket olika tillstånd, så här bam, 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 utan att förklara någonting, liksom tjong, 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 får man bara försöka hänga med liksom. Och så är det högt och lågt och... Ja, man känner onekligen igen tilltalen, fast det känns som att övergångarna här är ännu mer ombytliga än i andra filmer, ja, just som precis. Du säger, mellan precis. Extrema. Ser man det här första gången så sitter man ju på nålar. Ja. Och sen kommer han in med den inbjudan och den hurtiga tonen. Liksom. Ja, precis. Och pistolen. Ja, och den här Veronica Fogler är ju då Max von Sydows stora ungdomskärlek som han inte har släppt och som stackars Liv är väldigt svartsjuk på. Så att det är liksom att hon bara är på den här festen. Det finns liksom ingen... Det har varit en sämre manusförfattare, så hade hon ju varit tvungen att ge en förklaring till att just hon är där. Men det är ju helt bara hans... De ska ju rakt in i hans undermedvetna liksom, på något sätt. Det är också fint att dörren öppnas precis efter att hon har sagt att hon låst två gånger. Ja. Och jag tänker, om inte jag visste att The Shining bygger på en roman av Stephen King, så skulle jag tro att det var en remake av Vargtimmen. Det är så enormt många likheter. Just de här artiga, festklädda spökena som går igenom alla dörrar. Och just den här, precis den här isoleringen med en man som man ser i galen. Det är sant. Och ljuset, det är samma sak. Shining, det hade inte jag sett. När Shining kom så hade jag inte sett varje timme. Så att jag tror det var den första skräckfilm som gjordes i fullt ljus. Mm. Men varje timme är ju först. Helt klart. Mm. Och det är mycket, mycket läskigare. Men vi återkommer till det du sa tidigare då, att apropå den tolkningen, båda ser samma sak, men alltså även hon ser det. Men hur ska man då tolka det liksom, eftersom de får så olika syner ändå? Är det liksom att de är två sidor av samma figur, men att det beror på hur man väljer att se olika saker liksom, och att hon, liksom, hon rotar sig i verkligheten liksom, medan han ger... låter liksom demonerna löpa liksom, eller hur? Man kan väl också se det som en bild av kärleken, att man kärleken är en psykos för två. Ja, det är inte min bild av Bergmans. men är inte det en rätt bra sammanfattning av hans bild av äktenskapet? Och det här är den lyckliga fasen av psykosen. Men och sen finns det förfall så här. Men att man faktiskt delar samma villfarelser. Eller så tyckte han bara det var kul. Det är ju väldigt roligt. Ja, det är roligt. Och det finns också i början av den här filmen när första gången när hon då Liv, jag vet, kommer inte vad heter hon i filmen. Alma, va? Ja, just det, Alma. När han har stått och pratat, jag har träffat de här demonerna och allting. Hon bara, ja men det är ingen fara. Det är bara, oj nu mår du dåligt och så. Och sen när de kommer in där liksom, det är också mitt på dagen. Hon står och hänger tvätt i fullt solljus och allt är vardagligt. Och det är soligt och väldigt vackert och fint och hon har någon liksom väldigt avslappnad. Hallå. Så kommer det bli liksom som gubben i lådan på något sätt. Och sen så blir det liksom obehagligt efter ett tag för att det är helt obegripligt. Liksom. Det är väldigt fint också. Men jag tänkte när jag läste arbetsboken så är det någonting han återkommer till väldigt, väldigt ofta, så är det att det är vikten av att vara underhållande.
Att, han tar ju spjärn, först han spjärn mot 40-talisterna och litteraturen. Han vill ju inte göra litteratur för att litteraturen har släppt kontakten med publiken. Och att han menar att det är den första plikten är att vara underhållande. Och det gör han ju faktiskt i alla sina filmer. Inte riktigt alla. Det finns några som är... Alla? Som man inte pratar om, så är bortglömda, som jag tror... Men de flesta, absolut. Ja. Eller de här stora, eller de som vi minns, underhåller han ju verkligen. Vi bestämmer, alltså nu är det ju så fint att nu är det vi som bestämmer vilka som är hans filmer. Mm. För det är ju vi, nu är han ju i eftervärldens händer. Mm. Det är ju det finaste, att bara det bra blir kvar. Ja. Men var det en av de här filmerna som du såg tidigt när du var ung, liksom, eller som jag minns inte precis när jag såg den, men jag minns att den knockade mig liksom. Men det har faktiskt de flesta av hans filmer gjort, just för att jag var så oförberedd på att jag skulle tycka om dem, för att jag också växte upp i en vänstermiljö där det var just liksom, där de ansågs borgerliga, där just tematiken ansågs borgerlig, för mina föräldrar jobbade ju inte med kultur, så de visste ju inte liksom, att han var en tyrann så, utan det var just liksom att det inte fanns ett klassperspektiv, att det inte handlade om politiska frågor, utan där var det liksom att själva konsten i sig inte var tillräckligt politisk, helt enkelt. Utan de tyckte att den liksom var introvert, och de tyckte att det var borgerligt, skulle jag säga. Men sen vet jag, sen har mamma erkänt när vi har pratat om Bergman senare, att jo, men den var ju ganska bra, den där Fanny och Alexander. Jag tror inte de hatade honom så mycket som de liksom klädde i sig. Men att det mer var någonting de skulle tycka då. Men det var ju samma sak då, liksom i den tiden överhuvudtaget, att man inte skulle på Konstfack, skulle man inte göra självporträtt, man skulle göra banderoller, liksom, USA ut namn och så. Och det var ju en viktig kamp, så den ska man inte heller förringa, och det kanske var en viktig tid att det var så. Men så jag var uppfostrad med att det var liksom att det var borgerligt och tråkigt, tror jag. Så den första Bergman-filmen jag såg var faktiskt när jag gick på DI 99 och trillade över Nattvardsgästerna, som ju är en ganska långsam film, eller inte Bergmans roligaste kanske. Men jag var helt så här, jag var helt knockad över att den liksom, jag tyckte den var jättebra. Och då var jag 22-23, men jag tror också att det var den här, ja, men ni vet, om man verkligen tror att man inte ska tycka om något, och så tycker man om något, då har man liksom en starkare upplevelse av det. Eller jag är det, att jag var liksom helt så här, jag var så här, okej, kom igen då, liksom, att liksom, trött, bakfull, sket i den liksom. Och sen bara sögs jag in i den och tyckte att den var jätteintressant. Men sen fanns det väl också någonstans, ska jag erkänna då, att det fanns ju en möjlighet till någon form av så här föräldrauppror i det här, att börja gilla Bergman liksom. Det var ju kanske inte vad mina föräldrar hade tänkt sig. Och sen och också på DI, där det här Bergman-hatet var så starkt, att då sitta där och liksom bara så här, ja, men Bergman, alltså du vet, det var ju, det blev någon slags tvärtom. Det var väl liksom någon slags, för mig var det någon slags liksom punk eller uppror, eller att inte tycka som liksom de vuxna som var runt mig sa att jag skulle tycka. För man skulle liksom, där skulle det vara liksom experimentellt, alla 68-rörelsen, det var mycket så här kräla på golvet och sånt där som jag inte tyckte så mycket om. Så att det var väl någon slags omvändhet i det där upproret. Men jag har ju inte någon relation själv till vem han var i kulturlivet på det sättet, alltså att han var så fruktansvärd. Och då kan man ju förklara varför de tyckte så illa om honom. Där just lärarna och så på DI. Men det är intressant med den här vänstergrejen, för Bergman själv är det effektivaste svaret på det, för han var ju jätte, han låtsades ju att han inte var det, men han var ju jättekänslig för vad som hände i samtiden. Följde med, han gör ju Skammen mitt under vänstervågen, så gör han faktiskt en film som handlar om hur Sverige invaderas. Som ju är vänster-höger, vet jag inte, men den är extremt radikal på många sätt.
Och han gör en av Ormens ägg som skildring av nazismens framväxt, som nog kan mäta sig i radikalitet med de mesta av de här västtyska 70-talsfilmerna. Och ja, det var väl en tv-film, Riten, som handlar om censur, statlig censur, och som är extremt politisk. Ja, och även i de här filmerna som du nämnde nyss nu, i Nattvardsgästerna och även i Persona, så finns det de här centrala motiven med fotografier och händelser som man har hört på nyheterna etc. Liksom atombomben, liksom kineserna, den brinnande bunkern liksom i Vietnam. Så det är någon slags utgångspunkt i många av filmerna. Liksom. Mm. Ja, och sen måste man ju också säga idag, om man ställer då hans... Idag så skulle jag säga att de är liksom kulturpolitiska liksom plakat i sin eftersom de är liksom helt... Han har ju bestämt sig för att vara helt opåverkad utav liksom, även om han vill göra underhållning, så de är inte kommersiella, och det är ingen annan som har sagt åt honom vad han ska göra. Så att jag menar, det intressanta blir ju på något sätt att det går ju hela värvet runt. Så att om mina föräldrar tyckte att han var borgerlig, så skulle jag nog snarare idag säga att han är liksom, han är ju väldigt långt ifrån liberal, nyliberal i alla fall, eller liksom kapitalistisk, utan han är ju verkligen, han förespråkar ju liksom, jag vet inte om det går genom vänster och höger, men han förespråkar ju, det är inte filmer som ska anpassa sig efter en marknad, eller filmer som ska anpassa sig efter vad någon annan människa tycker överhuvudtaget egentligen. Så att det finns ju liksom, jag tycker det finns något politiskt i själva det ställningstagandet. Liksom. Det gör det, men det är definitivt däremot filmer som finns i ett samhälle och som finns i en samtid. Och det tänker jag på som filmare, kan man inte riktigt sitta i ett elfenbenstorn och isolera sig, för man behöver så många andra. Man behöver samspela. Nu berättar jag för dig om ditt yrke. Det är jättefånigt. Man behöver få en massa godkännande, för man behöver pengar och så här. Som författare kan man faktiskt isolera sig från samtiden och vara opolitisk så här, som dina föräldrar sa att Bergman var. Men som filmare går inte det. För man behöver en massa andra människor, och man behöver en massa tillstånd och pengar, och man behöver också visas. Och det är en avgörande skillnad. Jag tror faktiskt att det var det som Bergman drogs till. Det är väldigt tydligt i arbetsböckerna att hans naturliga sätt att vara på är att gå upp och sitta och skriva. Det är ju det han gör. Om man bara släpper ner honom någonstans, så sitter han och skriver. Men det är egentligen, skrivandet är egentligen hans naturliga uttrycksmedel, det han egentligen är bäst på, skulle jag säga. Men det funkar inte för honom i längden, för att han behöver samspelet med andra människor. Han behöver det här och brottas med Filminstitutet och finansiärer och åka in på möten och allting sånt där för att vara igång, för att vara aktiv, för att funka. Men han hade det ganska lätt, måste man säga, jämfört med alltså vad han fick. Ja, det är han åkte väl bara upp där och sa, jag vill göra det här, och vad ska det kosta då, Ingmar? Jo, så mycket. Tack och hej. Och så åkte han liksom och gjorde det. Och hade han ont i magen, så tog han en paus, bromsade en hel inspelning tills han mådde bättre, så åkte tillbaka och fortsatte. På ett sätt kan man ändå säga att det krävdes ändå väldigt många filmer innan han liksom fick sitt genombrott, och innan han gjorde de här främsta filmer, alltså Sommar med Monica, Sommarlek. Innan det så gjorde han ju faktiskt 12-13 filmer, och vissa av dem var inte beställningsverk, men ja, något som liknade det liksom, och där han gick liksom, de här arbetsböckerna som Kristoffer refererar till, det är de som gavs ut förra året, som inte är dagböcker utan arbetsdagböcker. Extremt läsvärda liksom. Ska man ha någon Bergmaniana förutom den här, så är det de här arbetsböckerna. Nej, men i alla fall, med det sagt, så man tänker att många regissörer idag de kan debutera liksom väldigt starkt liksom, och göra ett par filmer till liksom, sen sugs de upp i ett system och blir nästan mer kompromissvilja efterhand. Bergman har ju nästan omvänd kurva på ett sätt. Liksom så här, han kompromissade väldigt mycket i början. Jag kan till och med filmatisera Telefonkatalogen, sa han. Och sen när han väl fick genombrottet med det stora, liksom, med Det sjunde inseglet och Smultronstället. Efter det så provade han ju Nattvardsgästerna, och då säger han att han är som mest kompromissfri. Liksom. Men efter det igen så är han ju intresserad av
Han är ju intresserad av det publika, det, och det som når många människor. Han, det är ju ingen som tvingar honom att göra scener ur ett äktenskap. Han är ju intresserad av tv-mediet. Han är väl den första stora svenska regissören som aktivt gör bestämmer sig för att tv-serier, det är grejen. Liksom. Och det är långt innan Netflix. Så att han är ju hela tiden intresserad av kommunikation med så många människor som möjligt. Mm. Och det är väl det viktigaste motivet i arbetsböckerna också, för att det återkommer hela tiden. Publiken. Ja. Mm. Och det är liksom inte på ett tillgjort sätt. Det är så naturligt, känns det som, från början, liksom, att han har det här publiktänket. Liksom, från att han började med barnteater och gick vidare. Liksom, och på något sätt så är det logiskt att han liksom gör det här för tv. Liksom, då, som Trollflöjten, som Jan Holmberg skriver om i den här boken. Liksom, då. Och han kommer fram till slutsatsen liksom, att i Trollflöjten finns allt som Bergman bemästrar. Liksom, och jag är beredd att hålla med i hög grad. Liksom, just den här mångsidigheten. Han har varit i alla medier och gillar också tv. Liksom, och lyckas även kanalisera det. Där det talar om, det är svårt att prata om kompromisser, för att han skapade också en kontext, liksom ett filmavtal och ett filminstitut liksom, som kunde gynna filmare som var framgångsrika. Mm. Men så var det inte riktigt före det. Liksom. Mm. Så det är ett annat system idag. Mm. Det hade ju inte gått att göra så många filmer idag. Nej, han hade aldrig existerat idag. Nej. Skulle jag säga. Nej. Tror jag. Utifrån det systemet som vi har nu hade ju han inte kunnat ploppa upp och göra det han gjorde. Det kan man tycka vad man vill om, liksom, men det tror jag inte han hade kunnat faktiskt. Nej. Jag tror att det är, liksom, det är bara hans produktionstakt. Det är ju, jag menar, idag även liksom världens största regissörer som vill göra sina egen, liksom de få stora autörer som vi har kvar, de gör ju filmer som mest en var tredje år. Och då är man ju liksom ändå produktiv. Han har ju liksom, han har gjort så mycket så att det finns, det är liksom, det är så. Och det tror jag, alltså, det tror jag att de här, alla de här instanserna man måste igenom och som alla måste igenom, även de som liksom som är älskade och publika. Så det var ju ändå någonting i den tiden att det fanns ett system och de pengarna fanns, och han lyckades dessutom, precis som du säger, bli bästa kompis med allt ifrån liksom, alla som hade de här pengarna och skapa ett system där som gynnade honom. Liksom. Mm. Det är ju liksom ett imperium. Ja. Liksom. Men det är ett imperium, men det är ändå så att det här, han sitter ändå i en situation där han utövar åtminstone två konstformer. Mm. Skrivandet och tre då med teatern. Och om han hade bara skrivit så hade han inte ens behövt göra det här mötet. Det här enda mötet då. Som ju är, och vi hade inte vetat om hans magont och toaletter, privat toaletter på Dramaten och så här. För att om man verkligen vill vara privat så finns ju just författarskapet hela tiden som en möjlighet, och som var det för honom. Han var en framgångsrik författare också, kommersiellt framgångsrik. Så det är ändå just att gå ut till publiken som är valet hela tiden. Och det måste vara något slags behov då, som man aldrig riktigt förstår vad det är. Men ett behov av att dela med fler människor än man gör om man skriver böcker, tror mig. Men också, tror jag, ett behov. Det finns ju en spänning, en dramatik i det här. Att han är så publik och så offentlig. Alla vet vem man är. Men det är en bild som han själv har skapat för att kunna vara privat i den, nästan. Den bild vi har av regissören idag, det är ju väldigt mycket han som har skapat den. Hur en regissör ska se ut och bete sig och. Ja, svart och vitt. Och det tycker jag är jätteintressant. Särskilt då i det Sverige som det här händer i. Där det räcker med ett möte för att makten finns på ett enda ställe. Och det är ett ganska litet land där alla känner varandra. Att gå ut på den scenen och säga här är jag. Och så gömma sig i det. Det tycker jag är otroligt intressant som företag. Men är det inte märkligt ändå hur man kan uppfattas som så, när man är så närvarande i så många olika sammanhang och kommunicerar,
att man uppfattas så världsfrånvänd som man ändå gör i det här 60-talet. Blir det inte en paradox ändå? Alltså, jag undrar ju bara hur han fick sin tid. Mm. Alltså, för att det finns ju dokumenterat att han ändå är social och han känner ju hela liksom eliten. Han åker på möten och han gör det här. Och han måste ju ha sovit och ätit någon gång. Liksom. Och sen den här produktionstakten. Jag förstår inte hur han. Det är liksom den... Alltså, det är omöjligt. Jag kan till och med sitta så här. Han gjorde den filmen då. Sen gjorde han en uppsättning i Stockholm och en i Malmö. Och sen gjorde han tre filmer. Alltså, han kan inte ha varit på alla de här platserna. Det är nästan så. Liksom. Men det går jättebra om du plockar bort en faktor. Relationer? De relationer hinner man nog med. Men tvättstugan, mataffären, dagis... och så vidare, hela det, hela privatlivet. Alltså det är ett liv med hushållerska. Mm. Det är då det funkar. Det men liksom... han ju ändå liksom ligga, höll jag på att säga. Alltså, han hann ju ändå liksom gifta sig, skilja sig, skaffa... Alltså det är på den nivån nästan, tycker jag, liksom, att tänka på hans produktionstakt. Att det liksom är så här, hur många timmar, kan... hur liksom annan... Hur annan... Vi vet ju inte hur lång tid det där tog. Han var snabb. Det kanske gick fort. Kanske gick fort. Men resten av det... Han myntade ju själv ordet familjelat. Så att, det ligger ju någonting i det. Och det är intressant att han pratar mer om toalett liksom, och magvanor. Det är allt det här. Liksom, för att hans rutiner måste fungera. Fungerar inte det, så då klarar han inte av det. Det andra kan han hantera. I princip. Liksom. Verkar det så. Ska vi gå in lite på det sjunde inseglet? Ska vi säga någonting före? Varför du valde det? Eller ska vi visa klippet först? Jag kan säga varför först, för att klippet handlar inte om... men klippet är mer liksom privat. Jag tror att när jag fick frågan om vilken film jag skulle välja, så hade jag precis hållit på med apokalypsen som tema. Jag hade slagits av att det fanns en massa filmer och även böcker nu i vår tid som betraktade jordens undergång eller vår civilisations undergång eller både och som underhållning. Och jag undrade varför. Jag har en teori, eller jag har inte alls en, jag tror på Freuds teori att all konst är önskeuppfyllelse. Det låter som en löjlig teori eftersom så mycket konst handlar om tragiska saker, men den håller. Så jag försökte se hur jordens undergång kunde vara önskeuppfyllelse. Så att jag tog aldrig upp det sjunde inseglet, för att den var liksom för självklar. Det var ingen ball. Så att när du frågade, så var det självklart att det var den pusselbiten som saknades. Och sen var det roligt att se en så ikonisk film. Och försöka se den på ett personligt sätt. Men också då där du gör en spegling till Tolkiens Sagan om ringen. Då. Ja, för de görs ju precis samtidigt. Mm. Alltså det är precis som nu. Så då, den mitten av 50-talet var jag precis lika övertygad om att undergången är nära som vi är nu. Och på ganska goda, lika goda grunder. Man hade precis lärt sig inte bara att göra atombomber utan även vätebomber. Och kalla kriget rasade som absolut värst. Så det var ju en katastroftyngd tid. Och miljöhotet hade precis började upptäckas då. Och det var också en brytningstid när man den gamla förkrigsfamiljen höll på att brytas i en ny familjebildning och skilsmässor blev vanligare och tonåringen började födas som en egen person. Och så det var, så man hade känslan av att gamla samhället krackelerade. Och då kommer de här två lika men väldigt, väldigt olika skildringarna av världens undergång.
Sagan om ringen och Det sjunde inseglet. Mm. Det sjunde inseglet. Vi ska se... Ja, precis, berätta. Det sjunde inseglet. Ja, Det sjunde inseglet, ja, precis. Och det är en sån film som ofta, liksom, eller mellan varven ses som daterad liksom, i sitt tal och sådär. Men det finns också väldigt mycket som vi kan återkomma till senare som är väldigt modernt i den och väldigt mycket ställt på sin spets i förhållande till den kontexten vi lever i nu. Men jag tycker vi rullar igång klippet så tar vi det från där. Mm. Otroligt spännande tycker jag att se filmerna så här i så väl utvalda klipp. Kristoffer, vad tänker du på när du ser det här? Jag hade egentligen bara tänkt den här, det är egentligen sågscenen jag är ute efter, men det som är runt omkring och före är ju lika bra. Man återkommer till de här övergångarna mellan det ena och det andra. Som i förra klippet också. Exakt. Och det rör ju ett annat tema, nämligen det här med verklighet och att verklighet är någonting man spelar fram. Jag hade inte alls tänkt på att det är någon som skriver om alla misslyckade självmord hos Bergman som finns i jättemånga filmer. Men det här är det enda som man kan komma på, misslyckade självmordet som blir ett riktigt självmord. Eller som lyckas, fast inte riktigt som avsett. Men i allt han gör, hur spretigt man än ser på det, så handlar det ju hela tiden om verklighet och teater och skådespeleri och att människan egentligen bara är äkta när hon spelar. Och det illustreras ju så fantastiskt bra i den här scenen när han helt plötsligt spelar för sitt liv utan att riktigt... först tror han att han gör det och sen så gör han det på riktigt. Men skälet till att det inte bara som att det är inte bara som att det är skådespeleri, utan det känns som att det också är kärleken till skådespelaren här. Alltså att han ställer det mot döden. Liksom. Det lättaste han kan tänka på. Så att det också kommer fram en personlig liksom svaghet för det där, förutom det, spelet. Och det är också det han gillar med skådespelaren. Det är ett ord som återkommer hos honom, är ju patrask. Det gamla ordet för gycklare, patrask. Han väljer ofta den här medeltida språkbruk. Att han gillar att man är liksom utanför, längst ner i samhället. Man är liksom var mans niding. Lekare ligger ogill, som det hette i någon av de gamla medeltidslagarna. Man behövde inte betala något ifall man slog ihjäl en skådespelare. Och det sociala utanförskapet, det kommer igen hela tiden som någonting som han dras till. Det som du pratar om, det här att man har direkt... Det är nästan så, ju bättre det går för honom själv som teaterchef och regissör och maktmänniska, desto mer trycker han på den här bilden av socialt utstötta, nästan hemlösa i skådespelaryrket, i teateryrket. Så du menar att det är en slags spelad empati då? Nej. Ja, och därmed äkta. Din positionering, ja. På något sätt. De behöver varann hela tiden. Men... Och sen det här också, att en annan sak som finns i hela den här långa scenen innan döden och trädet är just det här hur man ser, när han har flera människor i samma scen, att det är alltid någon som tittar på det som händer. Och det som Gunnar Björnstrands väpnare har i den rollen, det är som de här två sura gubbarna i Mupparna. Det finns alltid någon som kommenterar det som händer och med små. Och det är de man ska titta på. Och det är särskilt fint att titta på Nils Poppes förundran. Han är, till skillnad från Gunnar, det finns ju alltid alla olika förhållningssätt. Till skillnad från Gunnar Björnstrands väpnare så dömer han ju ingen eller någonting. Utan han tittar med förundran på det här spelet. Och tar in det men utan att värdera eller döma. Men det jag egentligen ville visa var ju den här sågscenen som ju är
hur man tar en klischéberg, man använder sig ju avsiktligt och medvetet och med helt öppet av klischéer och säger att jag är, och pratar ju ofta om det hos sig själv. Men man gör dem som man aldrig har sett dem förut. Och det här är också en medeltida klisché. Hela det sjunde inseglet bygger ju på kyrkmålningar. Och döden som sågar av människans träd är ju vanlig kyrkmålning i medeltidskyrkor. Men nu görs den så man faktiskt ser den på ett helt nytt sätt. Och så finns den här centrala... Det är det vanligaste ordet. Om man går ut på gatan och säger Bergman så kommer folk att svara ångest. Och det är, ofta så skrattar man ju, men det här är ju en fantastisk gestaltning av ångest. När han faktiskt lyckas visa vad det innebär att dö. Att föreställningen är inställd. Alla planer är inställda och helt plötsligt så finns det inget träd längre. Det känns ju hela kroppen när det där trädet faller. Och det är så otroligt enkelt och banalt. Ja, det är väl det som är roligt med den här filmen, att den är så oerhört, liksom, förlåt att man säger, men den är så barnslig. Ja, liksom. Ja. Den är ju liksom så här, det är ju någon slags så här, tittitut. Jag tycker han ser ut lite som en så här Teletubby, om det är någon som har relation till det programmet. Men så här, jag är döden. Så här. Alltså, det är så liksom, det är så liksom fånigt på ett sätt. Men samtidigt så blir ju det också så tydligt då. Alltså döden är ju ogripbar för oss människor, det måste man ju ändå säga. Och om man inte är liksom religiös så kan man ju inte heller liksom föreställa sig vad det innebär. Eller det kan ju ingen göra. Liksom. Alltså det finns någonting i den där barnsligheten som jag tycker är så spännande, för det avväpnar så mycket av våra... Liksom, att vi tror att vi måste hantera de här stora frågorna på liksom ett speciellt sätt, så dyker han upp där som en liksom så här, det är väldigt, och i vår tid så tycker jag att det är otroligt så här modigt, alltså, men det kanske inte var lika modigt då, jag vet inte riktigt hur man liksom pratar om döden och så, men idag så känns det ju som att nu kanske jag håller på att vända lite, men ganska länge så var det så här, ja men om man ville göra något om, eller prata om döden, så här, är det djup eller liksom, alltså, det fanns ju någon slags här, nästan förakt mot allt som liksom var svårdefinierat på något sätt, utan allting ska vara väldigt så här, tydligt paketerat. Men han lyckas ju, så det är ju både väldigt konkret eftersom det är så barnslig gestaltning av döden, och samtidigt så är det ju, just fångar han ju också liksom, den här slutet som vi liksom inte riktigt kan prata om eller som inte går att förstå. Men jag tycker så mycket om han, den här gubben. Den är ju så fantastiskt verkligen. Och ännu mer idag kanske än vad den var då. Jag vet inte riktigt. Men jag tror du har rätt i att det var normalare att prata om döden på det sättet då. Och det är just den skådespelaren Bengt Ekeroth. De spelade döden. Han var ju Stig Dagermans bästa vän. Mm. Och de jobbade mycket tillsammans. Och Bergman, det finns ju ingen som Bergman positionerade sig så mycket mot som Dagerman, som jag tror han såg som en stor konkurrent. Men som han ju faktiskt nästan utångestar. Han är ju faktiskt ännu mer i en sån här film till exempel. Så att han var ju mycket mer samtida än han själv ville vara. Och mer i samklang med tidens stora rörelse, 40-talismen, existentialismen och sådana saker. Men det här med barnsligheten tycker jag är... Det är verkligen kärnan i det sjunde inseglet. Och det märkte jag när jag jämförde den historien scen för scen med Sagan om ringen. Så är det ju så att Bergman är väldigt mycket barnsligare än Tolkien i ett väldigt bestämt avseende, nämligen att Bergman tror ju inte på förändring. Han, alltså det sjunde inseglet har allt redan hänt. Alltså det är ju
när filmen börjar så är ju alla redan dömda. Det finns ingen som kan göra något. Jag menar, han har redan börjat såga. Utan då, det, vad det handlar om är bara hur vem har snyggast hållning inför döden. Det finns, människan har egentligen ingen handlingsfrihet eller möjlighet, framförallt ingen möjlighet att utvecklas, utan man är som man är sin karikatyr. Det är liksom som en liten sån här komedia dell'arte teater med handdockor nästan, vi är handdockor. Och en del av oss har förmånen att få vara flera olika handdockor, några är bara en. Medan Sagan om ringen faktiskt handlar om att man faktiskt kan göra någonting. Att det är en utvecklingshistoria och en historia om att den enskilda människan faktiskt kan gripa in i ödet och ta ansvar för det. Men det, så därför är Sagan om ringen en vuxenhistoria och Det sjunde insiktet, en barnhistoria. Men samtidigt som du säger att det finns en brist på utveckling så finns det ju också en vilja liksom att diskutera både den stora världen och den lilla världen, och det finns en motivbild som du väldigt tydligt beskriver här på ett ställe också, att det är smultronen bland vänner och inte korstågen för höga ideal som gör livet värt att leva. Om man skulle liksom... Ja, det är sant. Och då är det ju... Och det är liksom någonting som är väldigt genomgående i Bergmans film, liksom att han målar upp det ena och det andra. Liksom. Och det återkommer också i den här scenen, för det här är väldigt många olika nyckelpersoner som förekommer på kort tid. Liksom. Och som också så här, om vi ändå vore i Helsingör nu, liksom, om vi ändå... ja, men de tänker på livets goda saker, liksom, men de ser liksom bara orosmålet liksom, som ett atomhot liksom, eller som ett klimathot idag. Liksom, så här. Men där definierar de ändå vad som utgör liksom, livets goda på något sätt, liksom, och tar fasta på det. Och det är ändå ganska... Det är mer än vad han gör i många andra scener i filmen. Att säga. Ja, gud. Ja. Men just det ger ju faktiskt Lisas föräldrar rätt. Att han är en genuint borgerlig konstnär. För det där är ju den borgerliga drömmen. Om att det lilla livet, det som han uttrycker så... Som får sitt slutgiltiga uttryck i talet i Fanny och Alexander. Det här är om att där ute kanske det händer en massa hemska saker och stormarna drar förbi. Och det är väl första världskriget, antar jag, i Fanny och Alexander. Men här inne i den lilla världen, där ska vi hålla oss. Det är ju den riktiga borgerliga drömmen om den lilla familjelyckan som stänger ut allting som är jobbigt. Medan korstågen är ju i och för sig en hemsk... Men ändå är tro på att man är delaktig i världen, i yttervärlden. Så det är ju... korstågen är ju i den meningen ett vänsterprojekt. Att man faktiskt kan tillhör världen. Skulle det ens liksom vara möjligt att framhärda liksom i det här narrativet idag liksom, som konstnär? Liksom, att hellre liksom, sitta med sina smultron liksom, än att ägna sig åt korstågen? Liksom, så här. Är inte det vad de flesta gör idag? Jag tänker liksom att jag tänker att det är då man får väldigt mycket... Att det är då man inte ens har möjlighet att göra till exempel film idag ifall man inte har ett brinnande ämne i hög grad liksom, som man lanserar sig med. Att man inte får vara existentiell, menar du? Eller? Om Bergman hade ansökt med sina manus idag, utan att vara ett namn, så tänker jag att det har varit väldigt svårt för honom att få göra de filmerna i dagens klimat. Inte bara för att de är metafysiska, utan för att de berör de här frågorna liksom, på ett mer existentiellt plan. Liksom, och det känns inte som att han är liksom en person som gör film om visselblåsare eller klimataktivister eller sådär. Men han berör ju ändå de här frågorna. Liksom. Ja. Ja, fast Scener ur ett äktenskap är väl en film som görs åtminstone 3-4 gånger om året. Fortfarande. Är det inte så? Ja, men det är ju jättemycket som av vår kultur handlar om den lilla borgerliga familjens sönderfall eller problem. Men den är ju också hans mest... liksom traditionell, eller den är liksom enklast. Jag tänker på den här symbolvärldarna och de här liksom, nu kommer döden och säger något och så kommer något annat, att det finns liksom den världen, känns så berättar vi inte riktigt idag. Jag tror att man är väldigt rädd för den typen av berättande. Jag vet inte, det kanske är
passerat också, det berättandet. Jag lägger ingen värdering i det, om det är bra eller dåligt. Men det är ju ett väldigt annat sätt att liksom berätta på, tänker jag. Ja, fast det tror inte jag det är. Jag menar, kanske i spelfilmer som spelas på bio, men i videos och musikvideor och konstfilmer och så tror jag att det uttrycket, det här mer teatrala och symbolladdade uttrycket, finns mycket mer. Tänk på David Lynch, som vi har nämnt flera gånger. Jag skulle precis säga My Little Pony har ju det typen av liksom, min första, alltså ja, barnfilm. Teletubbies, det var länge sedan jag såg Teletubbies nu. Men, liksom, nej, men bio, vanlig biofilm har ju kanske inte riktigt det, utan då är det ju liksom, då är det väl påkostad amerikansk möjligen, att det, liksom, man kan läsa in de temana, absolut. Men jag tänker just det här enkla, liksom, för det finns ju någonting i Bergmans filmer som är så enkelt, som också påminner om att det är ganska, liksom, det är jättesvårt att göra film, men det är också lite så här, man har en skådis där man bra, man säger något bra in i kameran och så filmar man den. Nej, men jag vet inte, alltså, det finns ju någonting i, det är svårt, men han idag, så eftersom allting är så påkostat och att det krävs så otroligt mycket att liksom berätta. För vissa, absolut, liksom, science fiction-filmer, eller om man tar andra typer, eller de här hjältefilmerna så här, har ju liksom existentiella frågeställningar. Men här är det så stillsamt också. Det är liksom bara det på något sätt. Att det tycker jag är fascinerande. Men jag tänker på alltid att det ska komma någon revival, det där, att någon kommer liksom, att det kommer komma någon underrörelse inom filmen också, och liksom börja berätta på det där super enkla sättet igen, och kanske ställa frågor på ett annat sätt då. Det är klart, det finns ju alltid folk som håller på med det, men jag ändå tänker att det här är liksom i stora biofilmer som folk ändå gick och såg liksom, att Jo, men det är nog en jättestor skillnad, det är det. Men då fanns ju inte möjligheten att filma med små videokameror eller telefoner eller så. Filmandet har ju demokratiserats. Fast jag tycker inte att det har det riktigt faktiskt. Jag tycker att man säger att det har demokratiserats, men jag tycker inte att, när det digitala slog igenom, då trodde jag alla det så här. Nu kommer folk kunna göra liksom explosion också, man kommer börja filma med mobilen och tekniken är så lätt. Men det är ju väldigt lite av sån film som verkligen når ut stort, eller hur? Alltså, det var ju så mycket prat om att man tänkte så här att nu blir det, jag menar, alla kan ju göra en film då hemma i sin dator och med sin telefon, men det är ganska få såna som man som verkligen liksom, i som själva praktiken, ser. I praktiken så finns demokratiseringen där, men i form av spridning så finns det inte alls där, för det har snarare inneburit liksom att alla har möjlighet att välja samma film liksom, vilket gör att man, det blir koncentration. Nu tänker ni biofilm. Ja. Men tänk på YouTube. Det tänkte Bergman också på. YouTube, det gjorde han definitivt. Men tänk på YouTube, SoundCloud och så vidare. Det, Instagram. Det är ju en hel värld. Och det är ju filmer som har miljontals tittare. Mm. Som inte ens är intresserade av att komma upp. Men det är ju så kort. Filmer på Instagram. Ja, jo, på Instagram. Eller liksom, jag tänker liksom att det här formatet är långt, att man verkligen. Men det kanske finns, kanske jag som är dåligt insatt. Men, och det är ju en annan fråga. Det är ju liksom om det här berättandet är ett gammalt berättande, och att hela. Det är ju många som hävdar det idag, att hela liksom bioformatet och hela filmen är filmformatet är död. Men det kan man leva med, tro mig, som skriver böcker. Du tycker att det är okej? Okay. Alltså, bokläsandet har ju varit utdämt så länge jag har hållit på med litteratur. Och det klarar sig alltid på något sätt. Det kommer filmen också göra. Men apropå det här som vi pratar om nu, så Bergman var så otroligt tidigt ute i de här frågeställningarna som känns så aktuella idag, alltså i förhållande till atomhot och klimathot etc. Men också liksom hans bild av konsten. Alltså redan på 60-talet så skriver han i en av sina främsta essäer, Ormskinnet, citerar. På samma sätt
tror jag att människorna idag kan förkasta teatern eftersom de lever mitt i ett drama som oavbrutet exploderar i lokala tragedier. De behöver inte musiken eftersom deras hörsel i varje minut bombarderas av mäktiga ljudorkaner där smärtgränsen är nådd och oöverträffad. De behöver inte dikten eftersom den nya världsbilden har förvandlat dem till funktionsdjur, bundna till intressanta men poetiskt sett obrukbara ämnesomsättningsproblem. Det är onekligen så här, ord som man skulle liksom kunna använda idag också. Och just den här liksom bilden av att religionen är på utgående då. Liksom, och på samma sätt beskriver han konsten som att man håller den i liv av sentimentala skäl helt enkelt. Liksom. Och det återkommer du i din essäbok om barn också, att det är i hög grad någonting som... Att det är liksom en föreställning som skapas genom vuxna liksom, och deras förhållande till nostalgi och det som har varit. Liksom. Och det tycker jag känns väldigt aktuellt liksom, även i den här scenen vi ser här. Mm. Hur tänker du? Hur tolkar du de här scenerna? Liksom, så här? För att någonstans, du skriver på något ställe liksom, i boken liksom, att... Att du ser det som att han förkastar liksom allt det intellektuella liksom, och att växa upp liksom är som att förfalla, skriver du är det liksom så du tolkar liksom det sjunde inseglet och de scenerna här? Ja, det finns ju en idealgestalt i det sjunde inseglet, och det är just Nils Poppes lekare som har den här oskyldiga blicken på livet. Och det är också han som får se Jungfru Maria. När alla andra ser döden så ser han motsatsen, Jungfru Maria. Och det finns ju genom hela Bergmans konstnärskap en idealisering av barnet, av det oskyldiga barnet, och en längtan tillbaka till nästan till att vara ofödd. Som är Är det också en del av det som du benämner som brist på utveckling då? Ja. Det är det som vi ska lära oss någonting av om Bergman idag, liksom, att det du beskriver nu, så är det en ganska sorglig bild någonstans. Ja, jag kom på vägen hit att jag nog tycker det. Just den här, alltså att inte tro på utveckling. Han skriver någonstans, det som är intressant är att det inte finns någon som helst vågrätt linje hos honom. Allting är, man kan inte vara en komplicerad människa, men man kan vara flera olika människor. Man kan ha flera olika roller. Och han säger efter det sjunde inseglet, om den här scenen, så säger han: jag vet att det är nödvändigt att använda mig själv som både träd och yxa. Det är ju slutligen det enda material jag har. Det är en rätt läskig efterbelysning på den här scenen. Han är liksom döden som sågar ner sig själv. Men det är också en fin bild av regissörens arbete att vara sitt eget, eller författarens, att man är både konstnären men man är också sitt eget arbetsmaterial. Men man kan inte utveckla sig hos honom. Man kan däremot bara gömma sig. Och det var det som som fascinerade mig med det här maskspelet och det här skådespeleriet hela tiden. Att om jag säger att jag spelar teater, så kommer du att tro att jag inte gör det, och då kommer du att tro på vad jag säger. Men hos honom så är man alltid samma människa. Det finns ju också i Smultronstället väldigt, väldigt tydligt.
har det här, professor Borg heter han, som har precis blivit jubel. Han ska på ett jubileum. Precis, promoverad. Just det. Men man är hela tiden samma människa hos honom. Vare sig man har blivit professor eller cirkusdirektör, så är man samma människa som när man lämnade moderlivet. Tror du att man inte är det då? Eller vad står det motsatt till? Jag tror att man inte är det. Jag tror att man har möjlighet att förändra sig som människa under livet. Men det är någonting som han systematiskt förnekar. Det är ju, just i Smultronstället så drömmer han ju hela tiden. Han ser ju sig själv i de här scenerna. Och det är ju jätteliten skillnad. Eller ingen skillnad alls egentligen, men här, som barn och som vuxen. Man har samma längtan, man har samma tankar och samma syn på världen. Det är ju som att hela livet bara... Det finns ju även hos Fanny och Alexander, när Allan Edwalls pappa som kommer tillbaka som död till Gun Wahlgrens mamma. Och han är verkligen samma pojke som han var som liten. Så, det finns en nostalgi i det, och nu förstår jag vad du menar, för det är precis det som är genomsyrar den västerländska synen på barn och på barndomen som idealtillstånd, att idealtillståndet är att inte förändras, att få vara i den här barndomen jämt. Det är konstnärligt väldigt produktivt, uppenbarligen. Man kan göra tre filmer om året, sa du? Han gjorde, jag vet inte hur många han gjorde. Idag så har ju de produktiva filmerna en årsspann på tre, alltså de gör en film var tredje år. Ja. Det är en återvändsgränd. Ja, han låter ju onekligen som en central gestalt liksom, i den bilden av barnet. Ja. Men om vi pratar lite mer inspiration då, hur kan man inspireras? Jag menar, liksom, man tänker på din senaste film till exempel, Euphoria. Där tycker jag mig se, kanske överläser, liksom, så här, inspiration från Bergman. Till exempel så finns det en scen mellan de båda systrarna, Lisa Vikander och Eva Green, där jag tror att det är Vikanders, hon är lilla syster, va? Mm. Som beskriver en sexupplevelse hon har haft med två gallerister i Spanien eller något sånt där, va? Och hon berättar den för sin syster då väldigt ingående, liksom så här, inga bilder, inga flashbacks eller så där, men man tänker väldigt mycket på Bibi Anderssons återberättelse i persona, liksom, så som hon berättar liksom, upplevelsen med de unga pojkarna. Är det liksom, finns det liksom en koppling där, eller är det i så fall någonting som sker omedvetet? Liksom, eller? Jag tror absolut att det finns en koppling i att jag tycker det som jag tycker Bergman är liksom, som är intressant och som det också ville undersöka var ju att berätta den scenen otroligt enkelt, att liksom våga lita också på ett återberättad upplevelse, för det är också någonting som kommer från teatern på något sätt. Jag tycker att Bergman för in teatern väldigt intressant i filmen. Det var det jag menar med det enkla på något sätt, att det är klart att det inte är enkelt, utan det är ju jättesvårt att göra det liksom så bra man vill ha det. Det var inte enkelt på det sättet, utan jag menar rent formmässigt, praktiskt. Det krävs en annan specialitet. Liksom. Och med filmer idag framförallt är det ju väldigt lätt att liksom, ja, men så här, klippa, alltså du vet, så här, och man kan berätta där, man kan berätta där, man kan liksom så här, och så det är ju, men jag har alltid fascinerats av hans förmåga att liksom berätta med ett ansikte som berättar ett minne eller som berättar, och jag tycker att det är så otroligt så här, gripande och knockande, särskilt idag när man inte är van vid den typen av liksom naket berättande. Och då är det ju text och skådespeleri. Och sen en kamera där, så liksom, men att man vågar lita på det berättandet, och det är bara ett intressant
utforskande. Liksom. Mm. Det krävs att det är ett explicit innehåll. Ja. Nej, jag skojar. Men det är väldigt många, det är väldigt många som har liksom imiterat Bergman i det. Jag ser inte att det här är en imitation alls, men Kubrick gör det i Ice World Shut. Ja. Det är jättemånga som återkommer just till det. Liksom. Ofta är det liksom då en sexakt i ett eller annat slag. Liksom, sådär. Ja, men han är ju också, det minne han har här är ju också ganska, det är ju pang på. Det är ju inte så här, vi hade ett hus på Österlen och där brukade vi vara, utan det är ju så här, bam, jag är inlåst i en garderob, bam, jag får inte komma ut, bam, jag får stryk, bam, och sen är det liksom klart. Så att han har ju en effektivitet i det som krävs för att hålla liksom vakenheten ju. Mm. Sen om det är sex eller vad det är, eller så är det våld, liksom. Det är det ganska ofta hos honom också. Så att det, men det måste ju, man måste ju slängas in i det för att det ska funka. Mm. Men jag tycker också att det är intressant just i vår tid att när vi inte är vana vid den typen av berättande, att det var intressant att se vad liksom riktigt unga människor tycker om hans filmer eller hur de är om 20 år. Liksom. Vad tänker man då om den här berättarstilen? Mm. Spännande. Mm. Ja, innan vi släpper in publiken med några frågor så tänkte jag bara höra, alltså, förutom det här elementet då, för det är ofta det man hör när man kommer utomlands till exempel, så här, till exempel i Frankrike, och när kritiker och olika filmare liksom berättar om Bergmans stora liksom, merit, liksom, är hans otroliga förmåga liksom, att koncentrera berättaren, liksom, att vara effektiv. Liksom. De går in och analyserar liksom, olika scener liksom, och ser det liksom, som förebild till så mycket film som har gjorts. Liksom. Att det är där han är riktigt innovativ. Liksom. Vad har vi mer liksom, för? Finns det några mer specifika element liksom, att ta med sig och inspireras av idag? Något konkret? Lisa sa det, tycker jag, pang på. Ja, men som i den här scenen med döden och trädet, att gå rakt på det absolut viktigaste och största, att inte väja för det, inte ta någon omväg, inte berätta någonting indirekt, utan vilket är det största ämnet som finns? Ja, det är sex, det är födas, det är dö, det är varföret, och så då kör man det rakt på och så håller man kvar kameran. Och det att det som han själv kallar för banalt, men som egentligen bara är stort. Att ta det absolut 1, 2, 3 och våga göra det. Det är ju jättesvårt. Ja, det är svårt, och det är intressant att det är svårt. Ja. För man tänker så, vad är det som är svårt? Det borde ju gå så här, alla ska vi dö. Ja. Alla har vi liksom problem med kärleken. Alla har vi, alltså egentligen är det ju, och det är barnen och det är evigheten liksom, på något sätt där, och sen kanske Gud liksom. Ja. Så att det är ju samma modell för egentligen alla människor. Och det är väl någonting där också han kommer åt liksom. Mm. För jag tycker att han är väldigt, väldigt allmängiltig. Alltså, bland det mest allmängiltiga man kan se nästan. Nu är jag ju för sig svensk, men han funkar ju uppenbarligen utomlands också, just för att det är det här. Det är de här grejerna. Det är barndom, det är kärlek och det är döden och evigheten och hur man förhåller sig till det. Liksom. Men det är väl det att man så gärna vill vara smart. Ja, exakt. Och originell. Absolut. Och då blir man inget av dem. Ja, men det där är också någonting som är läskigt att lämna i vår tid. att försöka göra något som inte är smart och originellt, utan liksom, det är tunn is. Och det andra tror jag är just att du var inne på det, och du var också inne på det, just att man väljer rätt människor att jobba med. Man ser till och alltid jobba och att ha de bästa. Om man får. Om man har möjlighet att välja. Ja, och om man inte sitter hemma och skriver. För då har man inte mycket att välja på. Men att det att ha de bästa skådespelarna, de bästa filmerna, det ständigt. Har vi några frågor från publiken? David? Jag tänkte apropå det här med Sagan om ringen och Sjunde inseglet. Ja, tack. Apropå Sagan om ringen och Sjunde inseglet. Och vilken som är den barnsliga filmen. Ja, men någonstans Sagan om ringen är ju en saga att det löser sig. Det blir bra ihop. Eller det blir bra till slut. Nej, det är det faktiskt inte. Det blir inte bra till slut.
Inte, det tror inte jag Tolkien skulle hålla med om. Frodo offrar ju faktiskt sitt liv för att rädda världen. Och sen vad som händer också på slutet, det slutar ju inte med att ringen släpps ner i Domedagsberget, utan det slutar ju faktiskt med att alverna lämnar världen. Det vill säga sagan och myten och det fantastiska försvinner ur världen. Det priset för att bli av med diktatorn, det är att magin försvinner. Och det är ju ett jättesorgligt slut, tycker jag. Men det tror jag att Tolkien tyckte också. Ja, jag bara tänkte apropå att liksom för Sjunde insikt har ju på ett sätt en så pajig ton på ett sätt. Alltså folk struttar runt och när man ser han döden på riktigt så är inte alls så dödligt läskig som alla imitationer om. Jag är döden, utan han säger liksom jag är döden. Jag är döden. Ja, jag är död. Ja, han låter inte ens särskilt sträng, han låter ganska glad. Ja. Men jag tycker det är så spännande och roligt på något sätt att ja, bara med den skillnaden i ton. Men absolut, Sagan om ringen så att det var kanske inte bra. Men att just att det finns ingen väg ut i Sjunde inseglet. Nej. Det handlar bara om att försonas med sitt öde på något sätt. Och att Sagan om ringen är att säga, jo men vi kan. Ja. Alla vi vita män, vi kan slå oss samman. Och några måste offra sig på vägen, men den stora massan kommer ändå att överleva. Vita män och hober. Ja. Ja, nej men det är... Ja, det var inte meningen att kapa den till en Sagan om ringen diskussion. Det var bara... Nördiga in mig i filmer här med apokalypsen. Men nej, vad är hoppet i Sjunde inseglet? Och det finns ingen hopp, menar du, i slutet. Ja, apokalypsen har ju någon slags uppenbarelsehopp. Eller, varför jag tänker på det är att jag, nu ska jag nörda in mig i film här. Men Andrei Rublev av Tarkovsky verkar ju superinspirerad av det Sjunde inseglet. För han tar ju liksom samma bildsekvenser. Och Nils Poppes karaktär som har den där blicken som den här barnens blick, som idioten Dostojevskij, det är som Andrei Rublev, munken som åker runt och ser korstågen och krigets förstörelse. Men då i slutet så finns det ju, eftersom apokalypsen ändå har en liksom, ska ha ett hopp i slutet, då är det ju i alla fall i Rublevs film, i Tarkovskis film, så är det ju så att då bygger de en klocka alla tillsammans. Alla hjälper varandra. Och till och med killen som säger hur de ska bygga klockan, han visste inte receptet. Han visste inte hur de skulle göra. Det är bara liksom tron som gör att människorna kommer tillsammans. Så då finns det. För i apokalypsen så ska det ju också finnas ett hopp. Men du menar att, jag kommer inte ihåg, jag har ju sett Sjunde inseglet alldeles ganska, för inte så många år sedan. Men du menar att det är liksom stendött i slutet där. Noll hopp. Jag tycker det så. Jag upplever det så. Jag skulle säga att det är en jätteintressant jämförelse med Andrei Rublev. För att, det är jättelika. Eller? Nej. De handlar ju om rätt mycket samma sak. Och de utspelar sig i samma medeltida bildvärld och med samma föreställningsvärld. Men jag skulle säga att den stora skillnaden är att Tarkovsky är troende på riktigt. Men det är väl Bergman också? Nej, det tycker inte jag att jag han tycker... är. Han använder sig av en religiös föreställningsvärld. Men jag skulle säga att det inte finns ett uns av religiositet hos honom. Ja, men... Hans... Nej, men... Jag skulle säga, nej, men nu är jag inne på Lisas psykologiska modell här. Jag tror att han brottas med sin pappa, men det är något annat. Ja, han brottas med överheten, ja. och vad kyrkan representerar i form av överhet kanske. Men jag vet inte heller om han är religiös. Nej, jag tycker inte det finns någonting liksom vertikalt hos honom alls. Ingen tro på transcendens, ingenting sånt. Jag måste bara inflika det, men i slutet av Så som en spegel, då pappan har ju liksom haft den här bilkraschen och fattat att familjen inte betyder något. Men i slutet så kommer det ett ljus när han säger att ja, men är det inte kärleken som räknas? Han förändras ju, han ser ju något. Det är liksom inte total depp, eller? Jag tänkte bara ge en liten ledtråd till det här med religiositeten. Jag jobbade ju med Bergman på två filmer, att Vissningar och rop, och där finns det en scen där Anders Ek sitter så att jag lutar sig framåt, och bakom då så sitter ett fönster där, och det är ju täckt med lakan, och då när Sven och Ingmar håller på och planerar att ta scenen så inser de att alltså, fönstret ser ut som ett kors bakom, så att Sven säger så här, du Ingmar,
Bridkorsta. Och då skrattar jag. Ja, för fan, ser du, för fan, det måste vi ha. Då kommer alla att grubbla över det här, ser du. Detta är vittnesmål första hand. Mm. Han grubblar över det. Ja. Det är också en känsla som jag har ibland med Bergmans filmer, att de överanalyseras. Att han inte hade så mycket liksom, idé om, utan han hade en begåvning liksom, han körde på. Men jag råkade också trilla över, jag hamnade någon gång, en amerikansk kvinna som hade en föreläsning och som gjorde Bergman-analyser. Och det var så avancerat och freudianskt, och det var så mycket teorier, och det var så mycket så här, så jag bara känns så här, herregud, jag tror inte att han har suttit. Däremot har han haft ett flöde liksom, där allt det här har kunnat liksom på något sätt cirkulera, men den här symbolvärlden som vi läser in ibland, vet jag inte riktigt, hade han det eller bara körde han liksom? Att det känns som att vi läser in så mycket. Har vi en sista fråga innan vi rundar av? Jo, kör. Kom igen. Jag var nyfiken på nattvardsgästerna. Ja. Vad jag gillade med den, alltså nu, jag vet inte om jag har sett den sen dess, jag ser liksom inte, så det var ju väldigt länge sedan. Men jag gillade de här bilderna, alltså att det är liksom mer monologer rakt in i kameran när hon sitter där. Sen tyckte jag att den var så fruktansvärt brutal på ett sätt som liksom var, för jag tror våra lärare på DI var så här, så här man skulle nyansera och man skulle liksom på något sätt, och det var synd om den, och det var väldigt så pedagogiskt, men den är ju liksom, den är så jävla hård, den här filmen, den är liksom bäck, alltså den är så bara paff, och den här kvinnan som sitter där med sina eksem och sina händer, och hon är så jävla, du vet, man bara tappa bort henne liksom, alltså det finns liksom ingen förmildrande omständighet i den, och jag tror att jag liksom tilltalades av det, alltså det var under samma period jag läste mycket Sarah Kane eller liksom sökte det där liksom hårda eller provokativa. Jag tyckte jag fann det i den. Att det, liksom, det är också frakt för svaghet, verkligen. På ett sätt som är provocerande hårt. Alltså, det var nog det som liksom, jag var så här, vad får man göra så här? Kan man göra så där? Liksom. Jag tyckte det. Ja. Det är för övrigt också en av de filmer som är en av de mest citerade Bergman-filmerna under de senaste två decennierna, av Haneke, av Paul Schrader, av Roy Andersson i senaste filmen. Alltså det finns en direkthet, en pang på där, bara den här frontal läsningen av brevet liksom, som görs om och om och om igen. Ja. Så att även om inte du håller med, så är inte Lisa den enda att gilla den. Ja, det är fint. Ja, men sen tyckte jag också att det var fascinerande, alltså att den är så storslagen i den här lilla miljön som är liksom helt, alltså miljön i sig är liksom så jäkla ingenting på något sätt, men att den är så storslagen, att den liksom, den handlar ju om de absolut största frågorna i den här torftigheten liksom, på något sätt, och den här skogen och liksom Det är också svensk films motsvarighet till Apocalypse Now i en bestämd bemärkelse. Ja. Jag bara, jo, men det har skrivits åtminstone två böcker om den inspelningen. Och minst en film. Christian Petri gjorde en film om inspelningen. Jag vet att han egentligen hade tänkt, och han, från början så skaffade han inspelningsrättigheterna till Alexander Andorins roman. Men den låg uppenbarligen så nära verkligheten så det fick bli en dokumentär istället. Men det är ju det. Apocalypse Now, hur många dokumentärer finns det om den? Det är ganska många. Så att det var ju uppenbarligen en slags svensk asketisk minimalistisk motsvarighet till liksom här bombastiska amerikanska där allting exploderar och folk får hjärtinfarkter. Och i Sverige så surar de och håller tyst. Mm. Så här, Bergman och Gunnar Björnstrand var ju i luven på varandra precis hela tiden. Och Bergman var, tror jag, svårt avundsjuk på Gunnar Björnstrand.
Och han, Björnström var ju katolik. Och jag tror att det roade Bergman väldigt mycket att sätta alla de här tvivelsreplikerna i munnen på honom och tvinga honom att säga det. Jag tror vi måste runda av där med Nattvardsgästerna. Det är verkligen en skiljelinje i Bergmans karriär, och den finns också omskriven i den här boken, faktiskt den mest populära. Det var den enda filmen som folk slog som om att få skriva om. Så ja, se om filmen och inspireras av den. Jag vill tacka Christoffer Hillander och Lisa Langset för att ni var med ikväll. Superintressant att höra. Och tack till publiken. Kom gärna tillbaka till POV Talks. Nästa tillfälle blir den 17 oktober. Då kommer vi prata med oetablerade filmare som vill göra sin första långfilm. Välkomna då. Tack.